Jag heter Niklas Blomqvist och är delägare i Boklas Helsingborg. Och bilen vi sitter i nu är en Bernhard. Mer eller mindre påhittat, men det är ju en förlagan egentligen Aston Martin 1935 International. Bilen är byggd av Anders Lindskog, en helsingborgare som har byggt ungefär 10 bilar nu. Och nu har ett nytt projekt på gång, så nu ska han sälja denna. Men vad fick han idén till att bygga den här, vet du det? Han är en typisk svensk svensk engelsman kan man nästan säga. Han har den stilen liksom, hela han lyser just bilar med klass. Och han bygger dem verkligen med klass också. Allting är byggt från grunden. Och inget, alltså hans passform och finess med allting är ju perfekt. Motorn är en Ford Pinto på 116 hästar. Ja, hur är den att köra då? Helt fantastisk. Framförallt, du lever ju hela vägen. Och både bekväm utan att vara stötig. Det är liksom inte... Nu ska jag inte vara dum och säga något illa om Morgan, men denna är bekvämare både att gå ur och i och även att köra än en Morgan, får jag nog säga.